Hallå allesammans, påsken är över och för er som inte har börjat vabbas hör ni väl börjat jobba igen kanske. Idag ska vi prata om det här med procent i alla fall. Kolla här, säg att du har läst in någon lista från en leverantör eller någonting sånt där. Och så står det procent och så står siffrorna här. Och då vet du att om man bara klickar på den här procentknappen, då blir det ju gånger 100. För Excel vill ju ha procent som bråktal. Och vad kan man göra då? Jo, då kan man göra så här väldigt fiffigt. Om man skriver 100 här, så tar vi copy på den cellen. Och så markerar vi de cellerna som vi ska ändra till procenttal. Så säger vi klistra in special. Och så säger vi dividera. Alltså vi ska ta 100, det som står i cellen, delat med 100. Om vi gör det, boom, då får du ett decimaltal. Och sen kan man trycka på procenten och så får du ett rätt procent. Ja, nu tog den bort en decimal där. Det kanske du inte ville. Så här kan man alltså göra om vanliga tal till decimaltal väldigt snabbt. Fiffigt lite torsdagstips. Stort tack för att du har sett på det. Jag heter David Stavegård. Vi ses nästa torsdag igen. Precis som vanligt.